Mördare. Känner du trygg, Martin? Är du nöjd? Jag känner mig trygg. Hon verkar ha koll på det här. Bra service. Lite småförhållningsgrejer nu när vi ska köra. Först och främst så det är vi som hanterar utrustningen, så vill han hjälpa någonting så får ni det som ni märker. Ja. men vi vill inte att ni liksom justerar och grejer med grejerna. Liksom. Sedan så rekommenderar jag att ha lite stängda fickor och sånt. Ni kommer även när vi är uppe i tornen och åker på vajern behöva ha hjälm på det. För det kan vara att saker kommer farandes och ja. Ja, då förstår ni själva hur ja, det känns. Precis. Vi såg någon hänga upp och ner på bild. Ja, hur får man göra det? Vi läser det. Absolut, absolut. Vi tar de instruktionerna när vi börjar komma där det finns goda möjligheter. Cool. Lyckas. Okej, nu står vi här med Camp Åre och ska köra zipline. Rasmus, har du kört zipline förut? Jag har kört det en gång i Filippinerna. Men jag har den här kameran på mig nu och hjälmen så sitter skit tight. Jag känner mig dum. Men nu är det ju vinter, nu är det kallt liksom vi ska åka. Ja, men det blir fränt. Vi brassar upp och kör. Let's go. Martin. Är du nervös? Man borde kanske vara det. Åh jäklar, nu drar han. Oj! Och där är jag framme. Nu är han borta. Då syns han inte mer. Vad fort det gick ändå. Ja. Jag tror det skulle gå långsammare. Det här ska bli kul. Är det bara hoppa ut eller? Du kan sätta dig om du vill eller om du vill. Den går inte sönder liksom. Vi får se. Okej, jag kör en grab. Är ni redo? Alla är redo? Kör! 1, 2, 3! De är väldigt seriösa och duktiga här. Fungerade det att de hoppade så ner? Ja, det är inget. Yay, jag får också hoppa. Jag vill bara säga att det här ska bli så jäkla kul! Ja, tycker du Martin? Första åket. Ja, men jag tycker det var bra. Det var mycket högre och gick mycket snabbare än vi trodde, så det var jäkligt roligt. Ja, första fallet. Mycket bra. Jag hoppar. Ja, du är redo. Oj! Säg Martin, är det roligaste du någonsin gjort? Det var fett kul. Känns som en gigantisk liansving på något sätt. Typ. Ja. Sen, man väntar bara på det här löppet. Man känner sig helt fri i luften verkligen. This is Sparta! Yeah, we got some bad conditions here. We're going out, going down to Broken, drinking beer. You stay here in the shit weather. Over. Inga svar alls. De tycker inte om mig. Är det bara jag som tycker det här själv?